God morgon allihopa och välkomna till dagens morgonmöte med fakulteten. Idag ska vi få höra lite från vår vice dekan Karin Gierström om ett lokalprojekt som pågår här. Till att börja med vill jag säga att om ni har frågor till Karin så kan ni ställa dem i chatten, så hjälper jag till att ställa dem här i slutet på mötet när vi har tid för lite frågor. Med det så lämnar jag över till Karin, varsågod. Tack så mycket. Då ska jag dela skärmen här. Ska vi se. Syns skärmen? Ja, det syns bra. Lysande. Ja, god morgon. Karin Gierström heter jag och jag är vice dekan med ansvar för forskarutbildningen sedan många år, och sedan ett år tillbaka med nya ledningen så har jag även campusutveckling i min portfölj, och jag var inte helt klar över vad det innebar, men det är någonting som låter väldigt positivt, och det är det också. Men i detta så ligger ju också att se över lokalbeståndet, och anledningen till att vi nu jobbar hårt med den uppgiften det är att vi har alldeles för mycket tomma lokaler, och det är ett problem som eskalerar som jag kommer att visa nu. Så det här är någonting vi måste jobba med, och det är en delvis besvärlig process, men det kan utmynna i någonting mycket bra, tänker jag. Så jag tänkte prata om idag, det är först en bakgrund till det här uppdraget som jag har fått, och vad själva uppdraget går ut på, och hur långt vi har kommit nu, och vilka specifika frågor vi liksom jobbar vidare med innan vi kan komma med någon form av färdig riktning för den närmaste framtiden. Bakgrunden då. Då ska vi se. Om vi tittar då på kostnadsutvecklingen för tomma lokaler de senaste 2 åren, så kan ni se här att i resurs 2023 då räknade vi med 10 miljoner kronor ungefär. Utfallet blev 24 miljoner, nästan 25. För 2024 så var det 24 miljoner i resursfördelningen, och utfallet blev 40 miljoner. Så ni kan se att det har ju skenat kostnaderna. I resursfördelningen för 2025 så har vi minskat det något till 35 miljoner, men det beror på att vi har pytsat in lite räntemedel för att mildra de här skenande kostnaderna. Men jag kan ju säga som det ser ut nu och som det har varit det senaste året, bara sedan vi började titta på detta, så är det ju väldigt sannolikt att kostnaderna kommer att öka. Vi ser liksom ingen tendens att de minskar någonstans. Och vad det här beror på, det kan man ju fundera på. Hyrorna har ökat såklart. Det har blivit dyrare för enskilda forskargrupper. Man har minskat sina ytor. Det är väl den huvudsakliga orsaken, och det ser likadant ut kan jag säga mer eller mindre över hela universitetet, även på andra fakulteter. Så. Hur finansieras våra tomma lokaler då? Kostnaderna för de tomma lokalerna det blir alltså en del av overheaden i fakultetens resursfördelningsbeslut. Och man kan säga att för 2024 då, så utgör den här kostnaden 28% av de indirekta kostnaderna. Och vi prognostiserar dem då för 2025 till 21% ungefär av de indirekta kostnaderna. Och som ni förstår, det här är ju en väldigt stor kostnad. Vi måste få ner den, vi måste kunna använda de här pengarna till annat. Så att vi kan satsa framåt med nya tjänster etc. De här staplarna visar utvecklingen av tomma lokaler i kvadratmeter per tertial, alltså tredjedelar per år.
för de olika komplexen. Här BMC, CRC och MV. Och det börjar med tertial 1 2023 här. Och ni kan ju se att i princip så har de tomma kvadratmetrarna har ökat sedan 2023. Och det går lite upp och ner på CRC. Det ser ut att ha ökat mest här på BMC, men vi har ju också fått in E-huset, Forum Medicum, där det just nu är ganska mycket tomma kvadratmeter, lite mer än vi har räknat med. Men det ser väl ut att ordna upp sig lite grann med en inflyttning utifrån just nu. Men sen har vi då på Medicon Village, där har det ökat, men det står ganska stilla. Tittar man, jag har inte en bild på det här, men om man tittar på andelen tomma kvadratmeter per komplex, alltså i relation till storleken, så är de störst på MV. Men som ni ser, det är en ganska jämn fördelning överallt. Nästa bild då, det är kostnaden för tomma lokaler per tertial. Och då kan ni se att de ökar ju också över tid, men sen har det hänt lite grann här 2024. Det går ner lite på MV, det går upp på CRC och det går upp på BMC, men det har att göra med att vi har infört enhetshyra. Så det har varit olika hyreskostnader i de olika komplexen, så det har med det att göra. Så när vi tittar då på vilka ytor vi har totalt, inklusive tomma ytor, men även de ytor som används då, så ser ni här att på MV kommer vi att lämna några byggnader i höst. De är redan uppsagda, men huvudkontraktet det innefattar drygt 6 000 kvadratmeter. Och där ingår också CCM som kommer att lämnas. Sen har vi BMC, där ingår även 7 Teslan som ligger på Klinikgatan och Tornbladhuset där vi planerar en flytt. Men det är lite komplicerat eftersom det är en donation, men det är ju inte heller jättemånga kvadratmetrar. Men där kommer i alla fall forskare att flytta till andra hus, företrädelsevis E-huset. Och CRC Wallenberg Malmö tillsammans då 21 000 kvadratmeter. Och sen har vi ett här lager på Gaselyckan, det kommer vi också att lämna. Men totalt handlar det om 87 000 eller närmare 88 000 kvadratmeter som vi har just nu att spela med. Men det kommer att minska lite grann det här året. Ja, och själva uppdraget då, vad är det? Jo, det är alltså att ta fram en målbild och en handlingsplan för hur vi ska dimensionera fakultetens lokalbestånd fram till 2028. Och för detta så har dekanen tillsatt en arbetsgrupp som ska jobba med detta. Och den leds av mig, och där är också Göran Jönsson med Jan Astermark, Simon Ansar, Jesper Pettersson för regionen och så Marie Kreutzer som är ekonomichef. Och vi har också en referensgrupp till detta uppdrag. Till detta så är redan förra året, redan innan den här gruppen tillsattes, så gav rektor oss ett uppdrag också att redovisa ett lokalprogram, och där ska framgå vilka lokaler som är möjliga att lämna. Ett behov, om vilket behov vi har av en strategisk lokalreserv samt den ekonomiska effekten av att lämna de här lokalerna. Senast den 15 maj ska arbetsgruppen redovisa uppdraget till dekanen. Så där är lite tid kvar, men tiden går fort. Men det här är någonting som måste göras och som vi prioriterar högt. Ja, och nuläget då. Vad är det hur jobbar vi? Ja, vi har ju då
regelbundna möten i lokalgruppen sedan oktober förra året. Och det har ju tagit en del tid att skaffa sig en uppfattning om hur det ser ut i de olika byggnaderna och hur de tomma lokalerna är fördelade, inte minst. Vi kommer att göra en noggrann skiss på det. Det har ju hänt lite också under årets gång, men som sagt, som ni såg så har ju totalt sett de tomma lokalerna ökat och det är ganska mycket öar av tomma lokaler i de olika byggnaderna. Vi har också haft ett möte med referensgruppen förra veckan, men vad vi just nu håller på att ta fram, det ingick ju inte direkt i uppdraget, men vi insåg tidigt att vi behöver också se över och införa någon form av riktlinjer för uthyrning och uppsägning av lokaler. Som jag nämnde så är det mycket tomma öar och det är inte heller överallt så att till exempel ett kontor hör ihop med den labbmodul det ska höra ihop med. Många kontor, när en forskare flyttar från ett kontor som man delar med någon annan så blir det tomt och då delar man den andra forskaren kontoret med tomma lokaler. Och det är ju inte riktigt optimalt för det är ganska svårt att verkligen hålla sig till en halva i ett kontor. Det gör man ju inte riktigt. Sen är det också så här att på flera ställen så är det så att man har gemensamma ytor, alltså svällytor. De kan vara alltså labb till exempel och det vill säga alla forskare på det våningsplanet eller hur man nu definierar det delar på den här labbytan, men den kanske bara utnyttjas av en eller två forskargrupper och det blir inte riktigt rättvist. Så vi tycker inte att labb ska vara gemensamma ytor till exempel, för då får man ha någon form av schackrutor så det blir tydligt vilka forskare som använder de här labben. Ja, och sen som sagt, det är viktigt att få till. Sen är det ju lite olika hur det ser ut i de olika husen. Till exempel i B, C och D-komplexen på BMC så finns det ju mer tydliga moduler. De är inte lika tydliga i andra byggnader som A-huset eller på Wallenberg Lab i Malmö. På CSC finns det också en viss logik och det är också så att forskare som labbar ska ju också kunna ha sina kontor nära labbet. Det är inte alltid de kan det, så att det måste vi också se över att det ska liksom prioriteras på ett bra sätt. Ja, och vi tittar ju också då på verksamhetens förutsättningar i olika byggnader för att det är ju då lite grann det jag sa nu, men också vad kan man ha i de olika byggnader? Vad har vi då till exempel olika faciliteter som används av flera forskare och lite så hur det ser ut och hur man kan tänka framöver. Och vi tittar också på lokaler och verksamheter utanför våra hyresavtal. Det finns ju forskare som sitter utanför hyresavtalen på olika ställen och vi tror vi har en ganska bra överblick över det. Det är inte jättemånga kvadratmetrar, men det är väl lite grann kanske några av dem skulle få det bättre om de flyttade till något av våra större komplex och det skulle inte bli en som då ligger mycket nära sjukhuset eller de andra lokalerna. Så det tittar vi på, men det är inte många kvadratmetrar som sagt. Ja, och sen det sista, det här som sagt, vi försöker göra något positivt av det här också och det är helt övertygad om att det kommer att kunna bli. Forskargrupper kommer ju att behöva flytta samman eller flytta runt inom de olika komplexen för att det ska bli en bättre struktur, men det finns ju också grundtanken är ju att det ska finnas en stor frivillighet i detta och man ska se det som ett tillfälle att kunna flytta samman med forskare man samarbetar med och man kanske kan
skapa mer tematiska miljöer som blir mer dynamiska. Så att det är ju viktigt att vi ska ha ett utrymme för det. Så tanken är ju också, det som sista punkten där, lokalreserv. Ja, alltså vi kan ju säga att det är lite svårt att säga hur mycket man ska ha, men vi ska nog ha en hel del, och framförallt ska vi ha det när vi gör de omflyttningar som behövs för att det ska finnas utrymme att spela på. Det är viktigt att det ska bli bra för så många som möjligt och till och med förhoppningsvis bättre. Och jag kan ju också säga att det här, som jag sa i början, det här är någonting man arbetar med även på andra fakulteter, och jag sitter ju med i det här campusrådet centralt, och det kommer att bli högsta prio i den konstellationen nu det här året att titta på lokalfrågor, vad vi kan göra för gemensamma insatser och hur vi kan samarbeta så att det här blir så bra som möjligt för alla, och att vi också hjälper varann och stöttar varann i olika relevanta frågor. Ja, då tror jag att det här var ju bara för att ge en liten uppfattning om läget just nu, och ska vi se. Som sagt, det här ska vara klart i mitten på maj, och vi har inga färdiga idéer om hur det kommer att se ut, men ja, det är en utmaning som ni förstår, men det är också någonting som verkligen måste göras också. Vi kan liksom inte låta bli att göra det här, för då kommer vi att sitta med den här enorma kostnaden, och det kommer att radikalt minska möjligheterna att göra någonting framöver, satsningar på nya tjänster etc. Och ja, jag tänker ju också att det är väldigt viktigt vi samarbetar. Vi har ju Jesper Pettersson med i den här arbetsgruppen, och det är ju jag tänker att det är mycket som kan göras i synergi med regionen för att öka samarbetena ytterligare. Och det är så, vi har ju nya sjukhusbyggnader i Malmö till exempel, där vi ser här nu det finns ett behov för forskare där, kanske i andra verksamheter. Man kan ju tänka väldigt fritt att också inhysas i våra forskningslokaler så att vi samarbetar där. Ja. Ja, tack så mycket Karin. Ska vi se om vi har fått in några frågor. Ja, då börjar vi här. Hur ser möjligheterna ut att vid behov säga upp hyreskontrakt? Är vi som gäller för lång tid framöver? Ja, för vissa byggnader är vi det. För en del byggnader är vi ju inte det. Alltså man kan ju säga upp kontrakt. Jag har inte visat bilder på hur det ser ut, men när det gäller till exempel E-huset Forum Medicum, där sitter vi ju fast för fram till 2040, och den kan vi ju inte säga upp. För de olika byggnaderna, flera är ju nu de har sagts upp för omförhandling på till exempel BMCS och även CSC i Malmö. Och det innebär att då förhandlar man om hyrorna, och det är ju LU Bygg som förhandlar mot Akademiska Hus respektive regionfastigheter. Så att det är liksom på gång nu. Om man ångrar sig så att säga, så nej, men vi vill ändå säga upp de här, så att det vet vi inte än, men det är inte så lätt att göra. Och på Medicon Village går huvudkontraktet ut 2027, och det ska sägas upp för omförhandling om ett år. Så att som sagt, det ser olika ut. Det var ju också så här att i det här campusrådet så diskuterade vi i höstas, för det hade ryktats om att Akademiska Hus öppnade upp för att man skulle kunna säga upp inte bara liksom en byggnad utan även ett våningsplan i en byggnad. Men då är det någon annan fakultet som är i processen nu att försöka göra det, säga upp en del av en byggnad, och det har visat sig att det är inte så lätt i praktiken. Så att det är inga lätta parter vi förhandlar med där i alla fall. Men allt är ju inte Akademiska Hus heller, och
Vi kommer att se över allt det där, därför jag vill inte säga för mycket nu eller visa för mycket. Vi kommer att se över alla möjligheter, hus för hus. Hur länge har vi hyror eller kontrakten? Hur länge eller var är vi i processen att förhandla? Vad skulle det ena eller det andra kosta? Och vad har vi för olika infrastrukturer också i de olika byggnaderna? Hur ska man se på det? För allting går ju att flytta, men det är kanske någonting som är svårare att flytta eller någonting som nyligen har flyttat och etablerat sig. Vi har ju till exempel Viruscentrum på Wallenberg Lab i Malmö som nu, det har ju varit en alldeles för utdragen process, men nu har de flyttat dit. Så att det är ju en stor investering och det kan vi ju liksom inte flytta med igen. Men vi vänder på alla stenar helt enkelt. Det gör vi. Ja, det kom faktiskt en fråga här. Finns det möjlighet att säga upp enskilda våningsplan på BMC? Men du har redan svarat på den. Mm. Ja, alltså det tänkte vi förra hösten när jag hörde det först. Tänkte ja, men det är inte så dumt. Så jag tänkte, men svaret är med all sannolikhet nej när det kommer till kritan. Och sen är ju frågan om man tänker, vill man det? Ja, men det kan man ju. Men jag tänker fortfarande, man måste i hela den här processen tänka också, vad kan man få in i de olika komplexen? Alltså vi har ju alltså totalt 11 000 drygt tomma kvadratmeter och det är mycket och det kostar mycket, men det är liksom, ja, man kan fylla ganska mycket av det om man liksom tänker rätt och hittar rätt. Så man måste tänka utanför boxen och jag tror vi måste ha en bra dialog med Region Skåne, det har vi ju såklart, men den kan bli mer kreativ, tänker jag. Ja, hur ser tidslinjerna ut för införandet av lokalförändringarna? Ja, det är ju de förändringar som ska göras fram till 2028 så att säga. Då ska ju liksom målbilden vara på plats eller hur man ska uttrycka det. Och det är ju inte så att det kommer att hända över en natt och det kan det ju inte göra heller, så att vi har några år på oss. Mm. Kan du säga något om projektets relation till och eventuellt inverkan på ALF-systemet? Om det blir stora förändringar där finns ju risk att ännu fler forskare ser behov av att krympa sina ytor så att problemet ökar ytterligare. Det är en jätterelevant fråga och parallellt nu så pågår ju ett arbete i en annan konstellation där jag är med i den också, men det är Niklas Nielsen och Jesper Pettersson som leder det arbetet tillsammans med ekonomer och det kommer att bli en ny modell. Exakt hur det blir är inte klart, men målsättningen är att det inte ska bli dyrare för de enskilda forskarna, att det inte ska resultera i att man ytterligare komprimerar sina lokaler. Man vet ju aldrig hur det blir, men vi har absolut med det i beräkningarna. Så att jag tycker det som håller på att arbetas fram där, det ser lovande ut kan jag säga, och ingenting som kommer att störa den här processen. Och sen är det ju så att vi har ju också rekryteringar på gång av nya forskare som kommer in och det är redan på väg och de kommer också att behöva lokaler och en del av dem behöver ju ganska stora lokaler, i alla fall i nuläget. Sen, det sa jag inte, men det är också ganska, jag vet inte om det kanske är en fråga om det, jag kan inte säga, men det vi är väl medvetna om, för den här frågan har ju kommit upp när man går i korridorerna och att vi behöver ju också se över organisationer, för det ska ju vara lättare för forskare att förstå vad de hyr och hur de hyr och vem de ska fråga och hur systemen är för uppsägning och uthyrning av lokaler, för att det är ganska så, det fungerar inte riktigt optimalt nu och jag ser ju också ett behov av att man har liksom i olika hus, alltså att man också har någon form av någon som har koll på lokalerna i varje hus. Nu har ju jag tillsammans med Marie Kreuzer, vi har ju vandrat runt en hel del och tittat på lokalerna, hur det ser ut, och där är
Jag tror man behöver ha koll och behöver, så att det verkligen fungerar allting. Och det ska inte vara för många led för forskarna när de vill ha kontakt med de som så att säga har hand om lokalerna. Så det har jag förstått att det där är jätteviktigt och det jobbar vi på. Ja, jag kan säga att för de som är intresserade av vad som händer med ALF-frågan och den utredningen, så nästa morgonmöte den 20 mars kommer att handla om detta. Då kommer Niklas Nielsen hit. Så jag kan rekommendera att ringa in igen. Absolut. Ja, då ska vi se här. Detta är ju inget problem som är lokalt på LU. Vem pratar med regeringen rörande Akademiska Hus från LUs sida? Ja, det vet jag faktiskt inte om. Jag vet, det borde ju i så fall vara på rektorsnivå, tänker jag. Men jag vet ju att andra universitet har försökt och det har ju skrivits debattartiklar och jag tror att det är väldigt komplicerat, kan jag säga. Det är en knepig motpart. Men det är klart att det är ett viktigt arbete. Men jag kan säga att det är ju ingenting som vi kan ägna oss för att styra upp det här nu. Men det är en viktig fråga. Men den får man nog ta på en annan nivå. Ja, här kommer ett litet medskick till gruppen. När vi eventuellt lämnar byggnader så bör lokalgruppen ta hänsyn till eventuella återställningskostnader. Det är ett medskick till gruppen. Det var ingen fråga, det var instruktioner. Ja, ja. Det går bra. Kommer här Anna, vi pratar mycket om forskning. Hur är behoven när det gäller undervisningslokaler och administration? Finns överskott? Och jag har inte riktigt koll på det, men det finns, var frågan om det finns ett överskott eller? Ja. Det kan jag inte svara på, men det tror jag inte. Det är inte ett problem, skulle jag säga. Men däremot vi behöver ju fylla kontor eller kontorsarbetsplatser i E-huset, plan 14 och 15 där. Men där är det nu inflyttning på gång och även andra aktörer på LU som vill sitta där. Och precis som man kan önska sig så är det ju forskare som har labb och verksamhet på BMC som nu vill ha extra skrivplatser där också. Och det är ju trevligt, det är ju inte långt att gå mellan byggnaderna. Det är det ju inte faktiskt. Man rör sig snabbt, så att vill man ha extra kontor till PIs eller någon annan så går det utmärkt att använda E-huset till det. Och man kan ju tänka sig, det är ju klart att man får göra anpassningar också framöver när vi ser hur läget är. Men ja. Om enskilda grupper har önskemål om flytt för att öka synergieffekter, till vem och när ska de framföra detta? Ja, alltså principiellt nu sedan juni förra året så är det mig man vänder sig till och sen kollar jag med service att det här är okej. Det är inte, och sen fyller man i en länk om uppsägning och önskemål om nya lokaler. Det finns på hemsidan. Och just nu har vi pausat flytt mellan olika komplex tills det här arbetet är klart. Man kan flytta inom en byggnad inom CSC eller BMC, MV, men det ska gå via mig. Alltså man kan ju också fylla i länken direkt och jag godkänner ju det, alltså om man inte tror att det är något kontroversiellt. Och min uppgift är ju inte, jag tycker ju inte så mycket, jag har inga åsikter om det finns lediga lokaler och folk kan få som de vill så går det ju bra. Men vi börjar redan nu titta på, det får ju inte vara orimligt att man säger upp öar av labb till exempel. Då kan vi titta på helheten. Så vi vill inte göra för mycket just nu och ingen flytt mellan komplexen. Har inverkan av kommande pensionsavgångar beräknats in i framtida lokalbehov? Det har vi inte gjort än, men det borde väl bli någon form av nollsummespel förhoppningsvis om vi kan anställa fler nu. Där är ju en del på väg in redan, det vet vi ju, nya forskare, men absolut, det tittar vi också på. Och det är ju ett arbete vi gör tillsammans med prefekterna. Vi har ju Jan Astermark på ITM med i lokalgruppen, men den här frågan diskuterar vi kontinuerligt med prefekterna och tänker också att de ska få en mer aktiv roll framöver sen
i arbetet och framförallt när det ska liksom implementeras på något sätt, förändringarna efter maj blir de viktiga. Finns det tankar att säga upp ett av BMC A till D-husen? Skulle dagens forskargrupp på BMC få plats i 3 hus? Alltså, de skulle få plats i 3 hus idag. Sen kan man ju ha tankar. Vi tänker väldigt fritt just nu, så att man skulle kunna göra det. Frågan är om det är bra. Vi kanske inte behöver säga upp någonting i sin helhet. Vi tittar också på att alltså det är inte säkert det kommer att behövas. Så att på något sätt ser jag att vi vill ju också ha närheten till sjukhuset. Den är viktig, va, till sjukvården, och det är ju så där har ju BMC en fördel. Så man kan, men kanske inte vill. Och ja. Och sen var det sista här var bara ett litet inspel. GU betalar via OH de tomma undervisningslokalerna. Ja. Så fick vi reda på det också. Så var det, ja, men det stämmer. Ja. Yes. Nu är klockan strax efter 9 här och vi har inte fler frågor. Så jag tackar så mycket Karin och tack för er som var med här på mötet. Så ses vi 20 mars. Tack så mycket. Hej då. Hej.